ambitiös med plusgrader ute. Ja. Otroligt hög. Jag tycker så skulle de alla hundar. Ja. Jag var faktiskt med på en... Jag lyckades vinna så stor en gång i vinter. Ändå det. Wow! Ja. Kolla! Nu! Testa då. Det ser ut som en Eskimo! Nice. Det är som en släppare. Oj jädrar. Säg då. Nu har vi något. Nej, det når inte. Det är mer än 2 meter. Gud! Ja, men då hade man tappat känslan. Happy New Year! Woo! Oh. 60 And happy fucking New Year! Yeah. Woo! Jag fucking sälen. Jesus Christ! Då lunkar vi tillbaka då. Ska vi låtsas att det är 12 och så skålar vi? Ja. Tack så mycket för kvällen. Ja, tack själva. Så gott, så fint. Trevligt. Vi får komma. Ja, ni är alltid välkomna. Det är ni verkligen.